Hejsan, vad gör ni? Eller vad ska man säga? Ja, vad gör ni den här lördagen? Jag som sagt gör inte så jättemycket. Jag sitter och kollar på en DVD-film just nu. Och den heter Snålvatten och Jäkelskap. Ni vet de här med Stefan och Christer och Jo Jönsson och Annika Andersson. Ja, ni vet. Ja. Idag så tänkte jag ta upp lite nya make-up-saker som jag har varit och köpt. Nu igen. Alltså jag kan inte få nog av make-up. Jag var inne på Åhléns idag. Hade fått ett sms ifrån dem och så hade de 50% rabatt. Och det var ingenting med kläder jag ville ha. Och det var ingenting med väskor att göra. Det blev bara make-up helt enkelt. Så nu tänkte jag visa dem. Tänkte jag faktiskt. Vi kan då börja med två stycken läppar som jag hittade. Ifrån Lumine. Hittade det här. Och det här är då Lingonberry. Lasting Lip Stain and Balm. Det tyckte jag var lite roligt. Lite läppstift och sånt i ett då. Så här ser det ut. Så kan man ta på läpparna då. Och så är det en sån här penna till då. Men om ni ska köpa sån här så passa er när ni ska måla på läpparna. För det kommer ut jättemycket på en gång. Så var extra försiktig. Sen så hade jag köpt ett till lipgloss ifrån Lumine. Natural Code heter den. Och det här är alltså ett smile booster som jag köpte. Det här tyckte jag var så himla fint så jag kunde faktiskt inte hålla mig. Jättefint. Jag tycker det är så fint. Alltså. Så fint. Ja, och sen så vet du det som ni ser. Äntligen har jag målat mina naglar. Ja, alltså jag är så sjukt dålig på att måla mina naglar. Så jag köpte faktiskt 3 stycken nagellack idag. Det här var mina 2 första då. Och sen ett det här. Det här är nummer 91, Lollipop. Och sen köpte jag ett Sky Blue, som det heter va? Blue Sky heter det här. Hette det. Så det gjorde jag. Och sen hittade jag ett ifrån Coral. Det tyckte jag var väldigt fint. De här är verkligen stort jag rekommenderar. Eftersom att de här torkar så himla snabbt. Nu har jag lagt på 2 lager och torkar bara på några sekunder. Jättesmidigt. Så de rekommenderar jag väldigt varmt. Och sen då vill jag ju så jättegärna ha en sån här ögonskugga primer. Som jag har letat överallt. Men den tillhör inte Rian. Så jag hittade en från Lumine. Lumine heter det. Och den här tuben är ganska så liten. Alltså 109 kronor. Det är lite klokt. Så här ser den ut. Så att den här ska jag börja använda nu då. När jag börjar använda till mina ögon. Alltså jag är så sjukt tråkig. Ursäkta att jag säger det. Men det är jag. Ja. Och sen så hittade jag 5 stycken mascaror. Ögonskuggor från Isadora. Hittade jag ett par sådana. Jag tänkte att nu. Nu tänkte jag att mina ögonlock ska behöva komma fram lite mer. Det här är alltså då 10 Pink Passion. Och det här tycker jag är så himla fint. För att jag tänkte att jag skulle börja göra som alla andra nu. Försöka att lägga lite mer olika färger då. Här uppe. Men idag har jag silvrigt. Så att idag kände jag, nej, idag har jag inte det. Jag orkar inte det. Men det här är jättefint. Och sen då så köpte jag en make-up-kräm för fastare hud ifrån Lumine. En sån här kostade då alltså, den här kan jag visa. Alltså sån här kostade alltså, jag skulle kunna tippa på att de här kostade mellan 200-300 spänn. Men här fick jag ge 49 kronor för. Det blir nog att köpa mer såna här tror jag. Ja, jag älskar dem verkligen. Jag testade den här och den här låter det så gott. Jag bara, åh. Så den här kommer jag använda. Min mamma ville gärna att jag skulle ta med mig den nu. Under midsommar. Så att hon får lukta på den. Så den tänkte jag att jag skulle börja använda då. Och sen så tänkte jag att nu då ska jag tänka att jag skulle börja färga mina ögonbryn. Till sommaren här nu. Och då var jag inne på Lindex och köpte mig frans och ögonbrynsfärg från Lindex. 89,50 fast jag fick ge 90 kronor då. Och nu har jag blivit medlem där. Så nu kan jag börja handla då. Varför jag vill färga mina ögonbryn? Det är bara för att de är så sjukt tråkiga. Jag är jättedålig på att måla ögonbrynen. Alltså, så fruktansvärt dålig. Jag står alltså framför spegeln och spegeln. Men det blir ändå inte bra.
Så har ni några bra tips så kan ni gärna kommentera här nere. Då, i så fall. Så att det här ska jag börja testa nu då. Jag tänkte jag skulle börja mäta nu ikväll. Eller någon annan dag. Vi får se när jag börjar med det helt enkelt. Ja, men det var detta som jag hade handlat idag. Får vi se om det blir något mer. Förhoppningsvis, men det tror jag inte. Ja, så nu ska jag fortsätta spendera min lördagskväll här ensam. För att pojkvännen är i Norrköping och tävlar. Men förhoppningsvis så... Ja, han är nog färdig nu så jag kan tippa på. Så jag hoppas verkligen att han hinner med tåget som går om en timme. För jag vill gärna ha hem honom tidigt. Men vi får se. Hoppas ni har det bra. Så hörs vi. Hejdå.